Hej och varmt välkomna till den här lilla stunden. Det här avsnittet kommer vi att ta upp de katolska breven. Alltså en samling brev i Nya Testamentet som är lite mer allmänt skrivna, som inte riktade till en specifik församlingssituation som Romarbrevet och Korintierbreven och Filipperbrevet till exempel. Det är Jakobsbrevet, det är de två Petrusbreven, det är de tre Johannesbreven och det lilla Judasbrevet. Och jag ska presentera dem under den här tiden och det görs utifrån katolsk studiebibel. Jag har skrivit kommentarerna till dem, de finns jämte bibeltexten till höger och till vänster ute i marginalen som marginalkommentarer. Och det är bra om du har en bibel, katolsk studiebibel framför dig när du ser det här, då får du lite mer ut av den här presentationen. Men då går vi rakt in i Jakobsbrevet. Det är fem personer i Nya Testamentet som heter Jakob. Det var ett vanligt namn bland judiska män på den här tiden. Och om det är en Jakob som har skrivit ett brev eller som har det, så att säga, sitt namn knutet till ett brev, så måste det vara den Jakob. Så att säga den Jakob som alla visste vem det var. Hans vars auktoritet var obestridd. Och då är det rimligt att tänka sig att det är den Jakob som kallas för Herrens bror, Galaterbrevet. Också Jerusalemförsamlingens pelare, alltså han som hade en särskild auktoritet och en särskild ledarposition i urförsamlingen i Jerusalem. Hans auktoritet var stor och han är faktiskt den enda av apostlarna som, alltså fanns fler apostlar än de 12. Apostlarbegreppet är lite vidare i Nya Testamentet. Och Jakob räknas som en apostel och han omnämns faktiskt av den judiska historieskrivaren Josefus som skriver om hans martyrdöd år 62 efter Kristus. Han gick under namnet Jakob den rättfärdige. Det är stor auktoritet i urkyrkan. Den är skriven till de 12 stammarna i förskingringen, syftar sannolikt på judekristna runt om i medelhavsvärlden som levde i synagogans närhet. Vi hittar ju många av de Jesus troende just i synagogan och synagogans närhet under nytestamentlig tid. Det här brevet, det är lite annorlunda, betonar inte några läromässiga frågor direkt, utan det här är mer livsstilsfokuserat. Jakob skriver om det moraliska livet. Förhållandet mellan trogärningar, förhållandet mellan fattig och rik är ett så stort tema i det här brevet. Vishet, bön till exempel. Brevet består i huvudsak av uppmaningar. Nästan hälften av brevets verser har verb i imperativ, så att det är väldigt mycket uppmaningar i den här texten. Ibland kan man kalla det, en del säger att det här är en text som påminner om Gamla testamentets vishetstraditioner i Ordspråksboken och Jesus Syraks vishet. Alltså ett exempel på nytestamentlig vishetslitteratur. Jakob han lyfter fram nödvändigheten av att leva det kristna livet trovärdigt. Som ett svar på Kristi rättfärdiggörande nåd som den troende fått del av ska den kristna utföra goda gärningar. Han kan man säga kompletterar Paulus undervisning om rättfärdiggörelsen genom tron som han har uttryckt främst i Romarbrevet och Galaterbrevet. Här kommer en liten annan betoning mer om det strax. Det kan också vara värt att veta att Jakobsbrevet innehåller Nya Testamentets tydligaste instruktion och hänvisning till de sjukas smörjelsesakrament. Så då går vi in i texten och vi möter ett jätteintressant ord. Ordet tvehågsen i versen 7. Ett speciellt ord på grekiska dipsykos. Som ordagrant betyder att ha två själar. Det här är ett speciellt ord för Jakob. Det är okänt i klassisk grekiska, förekommer för första gången i det grekiska språket här. Och ytterligare ett ställe i Jakobsbrevet. Men det finns en gammaltestamentlig bakgrund som så ofta i Nya Testamentet. I Saltaren, i Hosea så finns det två hjärtan, det uttrycket. Två hjärtan. Och det där är... Det där är egentligen en beskrivning på en tvivlande människa som dras emellan två olika krafter.
Alltså bristen på förtröstan hör samman med den här liksom spänningen mellan två själar, mellan två hjärtan. Ett vacklande böneliv till exempel. Det spänner och det drar i människan. Uppmaningen i Torah i Gamla Testamentet är ju att älska Gud av hela ditt hjärta. Vilket också Jesus uppmanar till som det viktigaste av de alla buden. Och gör man inte det, dras man så att säga, är två hjärtad eller två själar, man har två själar, då är det ett uttryck, ett bibliskt uttryck för att för den här spänningen, det drar åt olika håll. Och vi behöver rikta in oss på det helhjärtade dyrkan och tillbedjan av den enda guden. I 1:27 så varnar Jakob ifrån världen. Vi behöver hålla oss obesmittade av världen. Och vad är det här för värld då? Det kan man behöva säga någonting om. Det här är uttrycket världen. Alla lever ju så att säga i världen. Det är ju inget konstigt med det. Men uttrycket syftar på gudlösa värderingar som mänskligheten har tagit in i sin bortvändhet ifrån skaparen. Det är det som Bibeln menar med världen och världslig. Och det är nedbrytande krafter som hotar kristen livsstil. Och därför behöver man leva i världen, men avskild ifrån det världsliga och vara obesmittad av de nedbrytande krafterna. I kapitel 2 så varnar Jakob för föraktet för den fattig. Och det här är en uppdelningssituation som verkar vara en problematiskt hos adressaterna. De fattiga ses ner på. Men då påminner han om att den fattiga har en särskild plats i Guds befrielseverk. Det kan man läsa om i Amos bok, till exempel i 5:e Moseboken ytterligare. De fattiga är många, många gånger rika i sin tro. Att förakta den fattiga, det är att förakta Gud. Så det är allvarliga saker. Senare i kapitlet så kommer han in på rättfärdiggörelsebegreppet. Och det är därför som Martin Luther inte gillade Jakobsbrevet. Han ville ju helst ha ut det ur Bibeln, därför att han tyckte inte det stämde med vad Paulus sa och lärde om rättfärdiggörelsen. Men läran om rättfärdiggörelsen, den har åtminstone två aspekter. Den inkluderar en första handling där Gud i dopet gör en troende rättfärdig genom ingjutandet av nåden. Rättfärdiggörelsen sedan är en pågående process där den troende växer till i rättfärdighet genom att uttrycka sin tro i goda gärningar. Och det är den här senare aspekten som avses i Jakobsbrevet, medan Paulus syftar mer på den inledande rättfärdiggörelsen. Och här finns olika betoningar mellan Jakob och Paulus för att de står inför olika pastorala situationer. I 3:6 så talar Jakobsbrevet om tungan som en eld, och det här andas rätt mycket vishetslitteratur. Jag och min stora käft, hur många av oss har inte tänkt på det ibland? Tungan är en eld, ett mikrokosmos av den fallna världen. Det är väldigt, den är svår att kontrollera, för att vi säger saker som vi ångrar och gör det många gånger i livet. Många synder begås genom vårt tal. Och han påminner adressaterna om det här. Ibland är det bättre att vara tyst. I 4:7 har vi ett oerhört bibelord som jag tror att det är lätt att hoppa över. Böj er alltså under Gud, stå emot djävulen och han ska fly för er. Det är kolossal kraft i det bibelordet. Alltså motståndet mot den onde. Han ska fly ifrån den troende om vi underordnar oss Gud. Och böjer oss för faktum att Guds kraft i oss är större än den kraft som är i världen. Det är alltså en sprängkraft i den lilla bibelversen. I kapitel 5 så har vi rätt tydliga instruktioner om ett pastoralt församlingsliv. Hur man tog sig an de sjuka. Vad händer när man är sjuk? Jo, man kan kalla på församlingens äldste som ska komma. Och smörja den sjuke med olja i Herrens namn och be böner över honom. Och här har vi
den tydligaste instruktionen till de sjukas smörjelses sakrament. Så, det var Jakobsbrevet det. Vi fortsätter med första Petrusbrevet. I fornkyrkan så fanns det flera texter i omlopp med Petrus namn. Och det var ställde till lite förvirring. Den store kände kyrkohistorikern Eusebius. Han är tveksam till väldigt många av de här Petrustexterna. Men första Petrusbrevet, det håller han för ett äkta Petrusbrev rakt igenom. Om Petrus är författaren, då måste den här texten ha kommit till före hans martyrdöd som äger rum i Rom någon gång mellan 64 till 67 efter Kristus. Han adresserar sin text till det som lever skingrade. Det här är på grekiska heter diaspora, alltså ett väldigt judiskt uttryck. Det som lever i förskingringen, det används ju om judar. Vanligen för de som lever utanför löfteslandet Israel. Det här är möjligt att man kan använda det bredare så att det är inkluderat alla troende oavsett etnisk bakgrund. Det här är ett brev om lidande. Det är inget brev i Nya Testamentet. Alltså inget brev i MT talar så mycket om lidandet som Petrus första brev. Och mer än någon annan av Nya Testamentets författare så utvecklar Petrus sin förståelse av Kristus, alltså den lidande Kristus, utifrån Jesajas beskrivning av Herrens lidande tjänare i Jesaja 53. Här har vi den största koncentrationen av användningen av Jesaja 53 i Nya Testamentet. Brevet ger flera inblickar i kristen gudstjänst, i synnerhet dopundervisningen. I brevet så möter vi ett speciellt uttryck i versen 3. Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader. I sin stora barmhärtighet har han fött oss på nytt till ett levande hopp genom Jesu Kristi uppståndelse från de döda. Det här är ett uttryck som förekommer i Nya Testamentet endast här i detta brevet upp ett ställe till. Dopet, det är den nya födelsens bad, det är då vi blir födda på nytt och ger oss nytt liv i Kristus. Kristi uppståndelse är källan till på nytt födelsen, kraftkällan till dopet, och det är orsaken till att dop i den tidiga kyrkan väldigt vanligt, alltså normalt firades under påsken, för att den var så tätt förbunden med Kristi uppståndelse. I 1:7 så har vi ett litet uttryck, prövas i eld, och det kan vara värt att känna till att det är jämte första Korintierbrevet 3:15 en viktigt bibelställe för kyrkans lära om skärselden. I första Petrusbrevet så har vi också den välbekanta formuleringen om det allmänna prästadömet. Alltså det finns en aspekt av prästerskapet som gäller alla. Genom dopet blir alla kristna delaktiga i Kristi prästadöme. Som präster vittnar vi om Kristus i världen och kan offra alla aspekter av våra liv. Vårt arbete, våra böner, våra lidanden. Vi kan förena dessa offer med Kristi offer i synnerhet under eukaristin. Det allmänna prästadömet skiljer sig från det särskilda eller hierarkins prästadöme. De är förbundna med varandra men de skiljer sig åt samtidigt. Men båda har var på sitt särskilda sätt del i Kristi enda prästadöme, står det i Lumen Gentium, ett av andra Vatikankonciliets stora viktiga dokument. I andra kapitlet har vi också en av Nya Testamentets tre hustavlor. Alltså de bejakar den tidens sociala ordningar. Hur är förhållandet mellan män, kvinnor, barn, slavar, tjänare i hemmen? Och de skiljer sig åt, Nya Testamentets hustavlor. De kan vara lite svåra att sätta sig in i. De kan vara svåra att bejaka för att de är rätt så orienterade utifrån den tidens sociala ordningar. Men de skiljer sig ändå ifrån samtidens hustavlor. Sådana här hustavlor finns i antik litteratur. För övrigt icke-biblisk litteratur.
Men dessa brukar endast adresseras till husets styresman, alltså husfadern i hushållet. Hos Petrus tilltalas både slavar, kvinnor och män direkt. Det är en viktig liten detalj som vi inte får hoppa över. Det finns ett jämställdhetsperspektiv som kommer in redan i det nytestamentliga materialet som en följd av Kristus och hans undervisning. I 3:2 så finns ett uttryck: när de ser hur ni lever, då kan man vinna andra människor till tro. En make som inte delar sin hustrus tro kan påverkas genom hennes livsstil. Och det här är ju det är en problematik som fanns då och som också finns nu. Alltså i ett äktenskap, den ena är troende, den andra inte troende. Så här var det till exempel för Augustinus. Augustinus mor Monica vann sin son för Kristus genom att leva efter Petrus råd. Augustinus blev troende på det sättet. Den här typen av ordlösa evangelisation, den är ju väldigt, påve Franciscus talar sig varm för den här. Han har betonat den i vår tid, den är effektiv. Evangelisera, använd om möjligt ord, men visa på evangeliet med ditt liv. I 3:15 har vi en viktig litet uttryck. Vi behöver vara beredda att svara var och en som kräver besked om ert hopp. Alltså, varför tror du på Kristus? Vad är det som är särskilt med att vara kristen? Och behöver vi inte famla där? Behöver vi känna ha ett svar att leverera? Det här kallas för apologetik. Ifrån det grekiska uttrycket apologia, som betyder svar eller försvar eller skäl. Och vi behöver vara beredda att förklara evangeliet för andra. Men gärna genom vårt livs vittnesbörd, för att återigen knyta till påve Franciscus. I kapitel 3 så har vi också ett av de mest svårtolkade uttrycken i hela Nya testamentet. Det handlar om Jesu nedstigande i dödsriket. Det känner vi igen ifrån den apostoliska trosbekännelsen. I 3:18 står det så här: Kristus själv dog för era synder en gång för alla. Rättfärdig dog han för er orättfärdiga för att leda er till Gud. Hans kropp dödades men han gjordes levande i anden. Och så kunde han stiga ner och predika för andarna i deras fängelse. Det här är jättesvårt. Därför att det var det också för fornkyrkan. I det här delar upp kyrkofäderna. Det finns ingen samsyn här. Det finns olika sätt att tolka den här redan i fornkyrkan. Och det finns en lång not om detta i studiebibeln, och du får läsa på där själv. För att göra saken smidig och enkel för mig. I 3:21 så har vi en viktig doptext. På motsvarande sätt räddas ni nu av vattnet i dopet, som inte innebär att kroppen görs ren från smuts, utan att man med gott uppsåt vänder sig till Gud. Och ni räddas genom att Jesus Kristus har uppstått. Nya testamentets tydligaste text om att dopet ger frälsning och förmedlar på nyttfödelsens nåd. Så, och det får räcka om första Petrusbrevet. Efter det följer andra Petrusbrevet. Och det är lite mer omtvistat det där. Många menar att det här är den allra yngsta texten i Nya testamentet. Den sist skrivna. Dateringarna flödar mellan 80 och ända bort till 150 efter Kristus, vill somliga ha det till. Förmodligen runt 100 eller 120 efter Kristus. Och då, det skiljer sig från första Petrusbrevet. Kan betyda att det är Petrus lärjungar som har skrivit det i Petrus namn. Och de har nedtecknat hans vilja och hans undervisning efter hans död. Det är fullt möjligt att det är så. Det här kan sägas vara ett apostoliskt svar på frågan om varför Jesu återkomst dröjde. Det här är en stor sak i den tidiga kyrkan. Man tror på Jesus snara återkomst. Att den ska äga rum kanske inom den första generationen. Så går åren och så kommer inte Jesus tillbaka. Då måste apostlarna lägga det till rätta. Det har ju Paulus till exempel i Thessalonikerbreven. Det finns saker som måste hända i det eskatologiska schemat.
Återkomsten handlar inte enbart om spekulationer om framtiden, det har att göra med läsarnas liv idag. Glöm inte hur det lever idag. Sann kristen frihet uppnås genom ett liv i lydnad för Guds bud. Man kan stirra sig blind på återkomsten och ta lätt på livet här och nu. Det är en fälla som många har fastnat i under den kyrkans historia. Petrus andra brev innehåller en av de viktigaste texterna angående Bibelns gudomliga inspiration. Både Gamla testamentet och apostlarnas undervisning används i brevet likvärdigt för att avvisa falsk lära. Det är en väldigt viktig princip, för att Nya testamentets texter är ju så att säga i vardande när Nya testamentet skrivs. Den är inte färdig, den nytestamentliga bibelsamlingen. Den är ju i process, så att säga. Den kommer ju till. Brevets hjärtpunkt beskriver hur de troende ska bli delaktiga av gudomlig natur. Det här är en viktig lära, inte minst inom östkyrkan när man talar om gudomliggörelsen. Och den står i 1:4. Han har gett oss sina stora och dyrbara löften för att ni tack vare dem ska bli delaktiga av gudomlig natur sedan ni kommit undan det fördärv som begäret drar med sig i denna värld. Genom nådens mysterium blir människan delaktig i Guds eget liv, dock aldrig jämställd med Gud. Läran om gudomliggörelsen är grundad i inkarnationen i Jesu människoblivande. Athanasius av Alexandria är ju tätt knuten till den här läran. Han skriver, han blev människa för att vi skulle bli gudomliggjorda. Vi blev redan under livet formade efter hans sons bild. Fullkomnandet sker i himmelen. Gud vill genom Kristus återställa Guds avbild i oss och återföra fram oss till att få del av hans gudomlighet. Det är gudomliggörelsen. En bit in i första kapitlet så är det ett avsnitt som påminner om ett testamente. Petrus, han vet att han ska dö. Hans annalkande död, den är i sikte. Och traditionen att Petrus avrättades genom martyrdöden i Rom mellan 64 och 67 är mycket gammal. I 1:18 har vi en spännande liten fras. På det heliga berget, står det. Alltså Petrus själv är ögonvittne och han har hört rösten ifrån förklaringsberget där han var tillsammans med Jakob och Johannes och där de såg profeterna Mose och Elia. Här är första gången i Nya testamentet som tanken presenteras att en plats är helig därför att Gud har uppenbarat sig där. Det heliga berget. I 1:19-21 så har vi den här texten om en viktig text om Bibelns inspiration. Ingen profetia har förmedlats genom mänsklig vilja utan drivna av den heliga ande har människor talat ord ifrån Gud. Alltså Bibeln är både människors och Guds ord samtidigt. Och dessa ord är inspirerade av den heliga ande. Och det står i förbindelse med 3:16 också, ska vi säga. Det finns en väldigt viktig liten princip där. De övriga skrifterna står det om. Uttrycket syftas sannolikt på GT, men Paulus skrifter som det syftas på i texten vördas nu som auktoritativa på samma nivå som GT. Alltså GT är skrifterna. Paulus brev är också skrifterna. Det tyder på att Petrus andra brev är skrivet minst ett par årtionde senare än Paulus brev, ska vi säga. För jag får en vägledning om dateringsfrågan där. Så, det räcker om andra Petrusbrevet. Nu kommer första Johannesbrevet. Och det här är en text som är språkligt och innehållsligt besläktad med Johannesevangeliet i ordval och i tema. Författaren avslöjar aldrig vilka han skriver till eller var de bor, men han känner dem väl. Kopplat till traditionen att aposteln Johannes tillbringar sina sista år i Efesos så kanske adressaterna finns där någonstans. Johannes varnar
församlingarna för falska lärare som kallas för antikrister. Johannes är angelägen om att de troende ska hålla fast vid en tradition som överlämnats från apostlarna. Och han betonar kärleken. Finns det någon text i Nya testamentet som betonar kärleken så är det Johannes första brev. Ibland säger man att Johannes texterna kan läsas utifrån de teologala dygderna, tron, hoppet och kärleken. Då läser vi Johannes evangeliet utifrån tron. Och vi läser första Johannes brevet utifrån kärleken och Johannes uppenbarelse utifrån hoppet. Uttrycket Gud är kärlek står det uttryckligen på två ställen i Johannes första brev. Inledningen i brevet vittnar om inkarnationen och det vill säga att Gud i Jesus har blivit människa. Hörbart, synligt och konkret. Alltså det vi har skådat och tagit på med våra händer. Det är vårt ärende, livets ord som blev synligt för oss. Det vi har sett och hört förkunnar vi. Det är ordentligt, det är kroppsligt, det är konkret. Inkarnationen, Guds människoblivande i Kristus är på riktigt, har blivit kropp. Står i förbindelse med kyrkans sakrament där den inkarnerade Kristus fysiskt fortsätter att röra vid oss och där vi kan ta emot honom med våra sinnen. I 1:9 så står det ett väldigt viktigt bibelord. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. Det är ett av de viktigaste löftena i Nya Testamentet som verkligen håller att leva av och att dö på. I 2:16 så har vi en text som handlar om ty det som fanns i världen, vad kroppen begär, vad ögonen åtrår och vad högfärden skryter med. Det kommer inte från fadern utan från världen. Det här är en viktig text som handlar om vad vi behöver akta oss för. Hur bekämpar man det här? Hur bekämpar man köttets begär? Hur bekämpar man det ögonen längtar efter i form av makt, i form av materia, materiella ting? I den judisk-kristna traditionen så bekämpar man begären genom välbeprövade metoder. Det är bönen, fastan och allmosan. Världens lockelser bekämpas bäst genom dem. I 2:18 lanseras för första gången i Bibeln begreppet antikrist eller titeln antikrist. Antikrist förekommer bara i första och andra Johannesbreven. I övriga texter så talas det om den laglöse, laglöshetens människa eller odjuret i uppenbarelseboken. Det här är en gestalt som ska dyka upp i den sista tiden som är synnerligen farlig, som är så att säga ondskans, djävulens högra hand i den sista tiden. Det är inte djävulen själv utan det är en annan mycket mycket ondskefull ledargestalt som ska komma och proklamera herravälde och som ska förföra många. Och här varnar Johannes för den personen. Han kommer utsätta kyrkan för förföljelse. I 3:16 så har vi en text som heter genom att Jesus gav sitt liv för oss har vi lärt känna kärleken. Det är lite spännande för att läser man Johannes 3:16 tillsammans med första Johannes 3:16 så har vi liksom samma tema. Lilla Bibeln i Johannes 3:16 det dyker upp märkligt nog i samma kapitelvers här. I 4 så har vi en varning. Pröva andarna om de kommer från Gud. Erkänner de att Jesus Kristus har kommit i mänsklig gestalt, då är man från Gud så att säga. Gör man det inte, då är man inte från Gud. Då har man antikrists ande. I 4:8-10 så har vi en betoning på att Gud är kärlek. Och vår Guds själva existens är en evig kärleksrelation där fadern och sonen och anden ger sig själva till varandra i en ständigt pågående omfamning. Treenighetens kärlek sträcker sig in i vår historia genom sonen
har hans kärleksoffer på korset. Påve Benedikt den 16, han betonar att Jesu korsoffer är utgångspunkten när Guds kärlek ska definieras. I slutet av första Johannesbrevet så har vi begreppet dödssynd. Det är ett nytestamentligt begrepp. Katoliker känner till det här. Det är alltså en mycket, mycket allvarlig synd. Kyrkan gör skillnad mellan dödssynd som skiljer människan från Gud och en mindre synd som skadar vår relation till Gud. Och dödssynden är ju kolossalt allvarlig. Då så att säga, gör man slut med Gud. Den dödar relationen till Gud. Så kan man förklara dödssynden. Den har något allvarligt som objekt, och om den begås vid fullt medvetande och med full avsikt, då är det alltså det katekesens definition av dödssynd. Då ska vi gå in i Johannes andra brev och tredje brev, och det här är väldigt, väldigt korta brev. De här breven tillsammans med Filemonbrevet öppnar ett fönster till urkyrkans vardag, har man sagt ibland. Tillfällighetsskrifter som rymdes på ett enda papyrusblad. De var personliga, de var små handskrifter, och de har säkerligen gått som följebrev till första Johannesbrevet. Det är rimligt att anta det. Det i andra brevet, andra Johannes, kan man säga att det är en sammanfattning av budskapet i första Johannesbrevet. Och han skriver till den utvalda frun och hennes barn. Det här är en omskrivning för en lokal församling, sannolikt. Som då kläds i feminina termer. Alltså församlingen är ju, eller kyrkan är ju Kristi brud, hon är vår moder, hon är också den utvalda frun. Det språket är ju nytestamentligt. Och i slutet av brevet, detta lilla brev, så verkar det som att situationen tycks ha förvärrats sedan första Johannesbrevets tid. Och nu är de troende utsatta för villolärare, heretiker, som man inte får ha att göra med. Släpp inte in dem i hemmen ens. Ingen direkt kontakt alls med de här heretikerna. Och hemmet betonas här för att det var platsen för den gudstjänstfirande församlingen under apostolisk tid. Man har inga kyrkobyggnader. Man firar, man har mässan i hemmen. Och släpper man in en heretiker i hemmet, då har det gått så långt så man måste varna också för det. Så det är inte ens gästfrihetens dygd, så att säga, kan eller ska tillämpas på en heretiker. Så allvarligt är läget. Johannes tredje brev, det är den kortaste bibelboken i hela Bibeln. Den längsta är ju Saltaren, men Johannes tredje brev är det kortaste. Och den är praktisk inriktad, varm pastoral ton, och den är adresserad till en speciell Gaius som får mycket berömd av Johannes. Hans livsstil och hans vittnesbörd är som de är väldigt eftersträvansvärda. I slutet av det brevet, jag ska säga, det finns en underbar hälsning här i början till Gaius. Käre broder, jag hoppas att allt står väl till och att du är frisk. Att det står väl till med din själ vet jag. Ett underbart uttryck i ett nytestamentligt brev. Det kan vi vända till oss själva. Står det väl till med min själ? Slutklämmen här står det: frid över dig. Vännerna hälsa vännerna var och en särskilt. Alltså frid över dig. De kristna har tagit emot den judiska fridshälsningen shalom. Shalom över dig. Den har flyttat in sedan mycket tidig tid i mässan före kommunionen, fridshälsningen. Så har vi kommit till det sista av de katolska breven. Det är det lilla Judasbrevet. Det här, de tre sista texterna eller böckerna, är ju böcker som omfattar bara ett enda kapitel. De är så korta. Han refererar till sig själv som Jakobs bror, och gör man det, då har man en bror som är mer känd än Judas själv. Det måste bara vara den Jakob.
den Jakob av de fem Jakob som omnämns i Nya Testamentet. Och det är rimligen den Jakob som går under namnet Herrens broder som har en ledarposition i Jerusalem, församlingen, som enligt traditionen står bakom Jakobsbrevet. Och det här är släktingar, ska vi säga, till Jesus. De finns i Jesu galileiska släkt. Många anspelningar på judiska teman och traditioner talar för att det här brevets författare, han skriver utifrån en judekristen miljö och riktar sig in i en judekristen miljö. Utmärkande för det här brevet är att Judas påminner om det gudlösa straff. Det är en del betoning på det. Han varnar för att nytolka evangeliet utifrån utgångspunkter som är främmande för den sanna tron. Det sägs med emfas i början av den här det här brevet. Försvara trosarvet, den tro som har överförts av apostlarna som kyrkan ska vaka över. I Judasbrevet så finns också en referens till begreppet ärkeängel. Och det står om ärkeängeln Mikael. Han är faktiskt den enda i hela det bibliska materialet som får titeln Archeangelos, ärkeängel. I katolsk tradition så är ju både Gabriel och Rafael ärkeänglar. För att det är de som nämns vid namn i det bibliska materialet. Ärkeängel Mikael, han leder de himmelska styrkorna mot Satan och den fallne ängeln och hans anhang. I katolsk tradition så är bön till ärkeängel Mikael vanlig vid kamp emot ondska, när man önskar beskydd mot den onde. Judasbrevet, där finns en liten egenhet där, att man citerar ifrån icke-bibliska böcker. Från första Henoksboken, som inte räknas till kyrkans kanon, men som var väldigt vanlig och läst bland judar kring nytestamentlig tid. Det betyder att en del var misstänksamma mot Judasbrevet bara för den sakens skull, men bara för att man citerar ifrån en icke-kanonisk bok eller en hednisk filosof, grekisk filosof, som Paulus gör på några ställen, så betyder inte det att det, så att säga, är deras texter ska vara kanoniska eller höra till bibelmaterialet. Han avslutar sitt brev genom att uppmuntra församlingen till tro på den treenige guden, till fasthållande vid en tro som överlämnats till dem och till tillväxt i dygderna, tron, hoppet och kärleken. Och det fick bli slutord när det handlar om de katolska breven. Och det var allt för denna gång. Tack för att du tog dig tiden.